och Chelsea. Välkomna in och ställa upp för Lina. Så att ni alltid har någon i kvart.
Ja, tjena, Carl Magnus. Jo, vi har den här förra året vi körde. Det är väldigt viktigt att man ligger i en fas med de som ska spela nästa gång. Man har spelschemat om du kan liksom logga in det så halv och börja. Här kommer den. Bra. Här kommer den. Du måste veta att det här är ju, ja, bra spelarna. Visen och man har men sen kan vi... Ja. Trycka där också. Ja, yes, det va. Så är jag. Thank you.
bra det här. Mm. Ja. Manuel!
pappa är bara en massa Tack så mycket! Ja, det är bra. Ja.